idag så tänkte jag att vi skulle titta lite på det här med att hunden ska dutta med sin nos i min hand. Och ja, varför ska de kunna det? Ja, jo, jag tycker att det är bra att ha i väldigt mycket. För att målet är ju, från början så ska hunden bara sätta sin nos i min hand. Men så småningom så vill jag kunna använda detta som en hjälp för hunden att visa hunden vart den ska gå. Perfekt om man kör till exempel rallylydnad. Man ska visa in hunden att sitta front, som man kallar den. Hunden sitter här och tittar på mig. Kan visa den runt. Jag kan använda min hand att liksom visa hunden vart den ska. Och därför så tycker jag att det är jättebra att lära in det på valpar. Att de ska lära sig att dutta i handen. Så att, och när jag började lära in det. Jag hade mina leksaker. Ni hade ju det. Tack. Nu håller vi där. Som vanligt så använder jag min klicker och så har jag godis. Här blir det lite svårt. För jag har inte tre händer som jag hade önskat att jag hade. Så har vi en busvalp fulla leksaker. Och det är positivt. Så att jag firar inte henne utan jag bara tar bort det. Så här får jag helt enkelt göra så att jag får ha godiset i fickan. Och sen så får jag ta upp en godis i taget när det behövs istället. Ska vi köra? Ja, och nu? När hon ligger ner så här, då brukar jag leka igång henne lite, så vi får med henne. Ja, ta den! Ja, rätt! Wow, duktig tjej! Ja, så! Ja, tack! Och sen så är målet här. Ja, rätt! Så jag visar bara handen. Och eftersom det luktar lite godis, så blir det att hon vill gå fram och nosa på det. Och slicka på den och så. Och då belönar jag det. Och så kastar jag iväg en leksak. Eller en godis med det. Och så fram med handen. Ja, rätt! Wow! Ja, vad duktig du är! Wow! Kan jag flytta handen? Wow! Åh, vilken duktig tjej! Wow! Nej, jag fick det två. Wow! Ja, vilken duktig tjej! Så kan man ställa sig upp. Jaha, duktig du är! Ställa ryggen mot. Ja! Oj, där. Det gör om den. Ja, vad du är duktig! Wow! Testa där. Ja, den gick bra! Wow! Åh, vad du är duktig! Ja, vilken duktig tjej! Åh, du är så duktig! Ja, du är så duktig! Wow! Duktig tjej! Ja! Tack! Bra, rätt! Duktig tjej! Så jobbar jag med att få in den här handtargeten, som jag kallar den, eller nosdutten. Kan man också säga. Och jag gör alltid så att jag använder bara den ena handen till att börja med. Sen så småningom så kommer jag även att lära in den andra handen. För att kunna använda den på samma sätt. För att till exempel i rallylydnaden i de högre klasserna så har man hunden även på sin högra sida ibland. Och ibland på vänster sida. Och då vill jag kunna använda händerna åt båda hållen. Och sen så småningom så naturligtvis så får man ju jobba bort de här mer och mer. Det är ju inte så att man liksom i de höga klasserna med rally går runt så här och visar. Utan då kanske man bara gör något litet. Men som sagt, från början så är de jättebra hjälper. Vi har två jättebra hjälper i våra händer. Vi har leken med oss själva och bevisligen leksaken i fickan. Den är jättekul. Så nu ska vi leka vidare så får ni träna på. Så ha det så bra. Hej då! Ja!